Om då, annars ska du få, heter den här banan. Den här gången så har vi två stycken om då, annars. Om strålen träffar ett vitt klot, vi bara börjar med någon här. Skicka meddelandet att vitt klot kommer. Om strålen träffar ett blått klot, skicka blått klot kommer. Och nu har vi en sak till att skicka. Och var ska vi stoppa in den? Vi kan stoppa in den i valfri annars och så tar vi det här om då annars blocket och stoppar in i den annars delen. Vad vi har sagt då är att om det, strålen träffar ett vitt klot så skickar med den att vitt klot kommer. Annars, alltså om strålen inte träffar ett vitt klot, så om strålen träffar ett blått klot, skicka med den att blått klot kommer. Sista alternativet är, det var varken ett blått klot eller ett vitt klot. Då måste du ha ett rött klot, så skicka rött klot kommer. Sätter vi på turbo. Röda funkar. Blå funkar. Och vita funkar. Och så var banan klar.